Lektion 1. Utforska Grekland. Hej Anna, jag har hört att Grekland är fantastiskt. Stränderna och historien där är fantastisk. Hej John, det är det verkligen. Grekland har ett sådant rikt kulturarv och hisnande landskap. Har du någonsin varit? Inte än, men den finns på min reselista. De gamla ruinerna fascinerar mig. Du skulle älska det. Platser som Akropolis i Aten är otroligt imponerande. Jag har läst om det. Arkitekturen är anmärkningsvärd. Vad mer ska jag se när jag är där? Öarna är ett måste. Santorini och Mykonos har vackra stränder och ett pulserande nattliv. Låter perfekt för en avkopplande semester. Finns det några lokala rätter jag borde prova? Definitivt. Missa inte moussaka och färsk fisk och skaldjur. Grekiska sallader är också uppfriskande. Mums, det låter jättegott. Jag ser fram emot att uppleva köket också. Lektion 2. Prioritera gästsäkerhet. Hej Anna, när det kommer till gästfrihet, tror du att hotell prioriterar sina gästers säkerhet? Hej John, absolut. Gästsäkerhet är avgörande för en positiv upplevelse. Exakt. Många hotell implementerar avancerade säkerhetsåtgärder för att garantera säkerheten. Ja, som nyckelkortsåtkomst och övervakningskameror. Det gör att gästerna känner sig säkrare. Rätt. Och personalutbildning är avgörande för att hantera eventuella nödsituationer effektivt. Definitivt. En välutbildad personal kan reagera snabbt och effektivt i kritiska situationer. Har du någonsin känt dig särskilt säker eller osäker på ett hotell? Jag bodde en gång på ett hotell som hade 24 timmars säkerhetspatruller, vilket fick mig att känna mig väldigt säker. Det är betryggande. Jag tror absolut att jag skulle använda ett hotell som prioriterar säkerhet. Samma här. Det är en viktig faktor när man väljer boende. Låt oss se till att kontrollera säkerhetsfunktionerna nästa gång vi reser tillsammans. Lektion 3. Shoppa kläder. Hej Anna, när du handlar kläder, föredrar du varuhus eller näthandlare? Hej John, jag brukar gå till varuhus. Jag gillar att prova saker innan jag köper. Det är vettigt. Att prova kläder kan hjälpa till att undvika storleksproblem. Exakt. Dessutom tycker jag om upplevelsen av att bläddra igenom olika stilar personligen. Jag förstår det. Online shopping är bekvämt, men det saknar den taktila upplevelsen. Sann. Men jag uppskattar variationen som finns tillgänglig på nätet. Det är lättare att hitta specifika föremål. Ja, och onlineåterförsäljare har ofta bättre erbjudanden och rabatter. Det är en bra poäng. Kanske kan vi kombinera båda metoderna för bästa resultat. Bra idé. Vi kan prova kläder i butik och sedan leta efter erbjudanden online. Lektion 4. Frestande Barbados. Morgon Anna, har du övervägt Barbados som ett semestermål? Det låter lockande. Hej John, det gör det verkligen. Vilka aktiviteter kan vi göra där?
Och det finns så många alternativ. Vi kunde koppla av på de fantastiska stränderna. Det låter underbart. Jag skulle älska att prova några vattensporter, som snorkling eller surfning. Absolut. Undervattenslivet är pulserande, vilket gör snorkling till en aktivitet som måste göras. Jag har hört att korallreven är fantastiska. Hur är det med kulturupplevelser? Vi kan utforska historiska platser och njuta av lokala festivaler, som är ganska livliga. Det skulle ge oss en smak av öns kultur. Jag är också exalterad över maten. Ja. Det lokala köket är utsökt. Vi borde definitivt prova traditionella rätter. Lektion 5. Planera morgondagens möte. Hej Anna, är vi fortfarande på för vårt möte imorgon? Hej John, absolut. Vilken tid vill du ha det? Jag tänkte runt 8:00. Skulle det fungera för dig? Det fungerar perfekt för mig. Jag är redo att diskutera våra projektuppdateringar. Stor. Jag förbereder agendan och skickar den till dig i förväg. Perfekt. Jag uppskattar din organisation. Det hjälper till att hålla oss på rätt spår. Tack. Jag tror att en tydlig agenda gör våra möten mer produktiva. Jag håller helt med. Det gör att vi kan fokusera på de viktigaste ämnena. Ser fram emot det. Låt oss få ut det mesta av vår tid tillsammans. Lektion 6. Trädgårdssidor. Hej Anna, jag funderade på att plantera några vackra växter och små buskar i min trädgård. Hej John, det låter härligt. Vilka typer av växter överväger du? Jag tittar på färgglada blommor och några buskar med lågt underhåll. Bra val. Färgglada blommor kan verkligen lysa upp utrymmet. Exakt. Tycker du att jag också ska ha med lite örter? Definitivt. Örter som basilika och mynta är inte bara användbara för matlagning utan ger också grönska. Det är en bra poäng. Dessutom skulle det vara ganska bekvämt att ha färska örter till hands. Ja, och de kan locka nyttiga insekter till din trädgård också. Det hade jag inte tänkt på. Det låter som en win-win situation för trädgården. Lektion 7. Spänningen med skräckhistorier. Morgon Anna, jag har läst några skräckhistorier på sistone, och de är ganska fängslande. Hej John, skräckhistorier kan vara så spännande. Vem är din favoritförfattare? Jag gillar verkligen Stephen King. Några av hans böcker har till och med filmatiserats. Han är en mästare på spänning. Vilken är din favoritbok av honom? Jag skulle säga att det är en av mina favoriter. Sättet han bygger spänning på är otroligt. Jag håller med. Karaktärerna är så välutvecklade, vilket gör historien ännu mer läskig. Exakt. Det är fascinerande hur skräck kan framkalla så starka känslor. Ja, och det speglar ofta djupare rädslor inom samhället också. Det är sant. Det är fantastiskt hur skräck kan fungera som en spegel för vår oro. Lektion 8. Anpassning till livet i Kanada. Hej Anna, att komma till Kanada har varit en upplevelse för mig,
men jag tyckte inte att det var användbart i det dagliga livet först. Hej John, det kan jag förstå. Att anpassa sig till en ny miljö kan vara utmanande. Exakt. De kulturella skillnaderna var mer betydande än jag förväntade mig. Ja, även enkla saker som matinköp kan kännas överväldigande initialt. Absolut. Jag kämpade med mängden av produkter och märken som fanns tillgängliga. Det är vettigt. Det tar tid att lära sig vad som är bekant och vad som är nytt. Har du hittat några tips för att navigera i vardagen smidigare? Jag rekommenderar att du deltar i samhällsgrupper. De kan ge stöd och vägledning. Det är en bra idé. Att bygga förbindelser skulle definitivt bidra till att underlätta övergången. Lektion 9. Hälsosamma matvanor. Hej Anna, jag har försökt äta hälsosammare på sistone. Det är viktigt för det allmänna välbefinnandet. Hej John, det är fantastiskt. Har du några hälsosamma favoritrecept som du vill dela med dig av? Ja. Jag gjorde nyligen en quinoa-sallad med massor av färska grönsaker. Det var jättegott. Det låter uppfriskande. Vilka ingredienser inkluderade du i salladen? Jag lade till gurka, körsbärstomater, paprika och en citronvinägret. Mums. Citronvinägret låter perfekt för en lätt och saftig smak. Det förbättrar verkligen färskheten hos grönsakerna. Har du några hälsosamma recept? Jag tycker om att göra grönsaksröra med tofu. Det är snabbt, enkelt och packat med näringsämnen. Det är ett bra alternativ. Vilka grönsaker brukar du använda i din wokka? Jag gillar att använda broccoli, morötter och ärtor. De ger bra färg och krispigt. De låter läckra. Jag måste testa det receptet någon gång. Lektion 10. Effekten av digital annonsering. Morgon Anna, vad tycker du om digital reklam? Det har blivit viktigt för företag. Hej John, jag håller med. Digital reklam gör det möjligt för företag att nå en större publik på ett effektivt sätt. Exakt. Möjligheten att rikta in sig på specifik demografi gör det mycket effektivt. Ja, och det ger mätbara resultat, vilket traditionell reklam ofta saknar. Det är en stor fördel. Företag kan anpassa sina strategier baserat på realtidsdata. Absolut. Det uppmuntrar också kreativitet med olika format som videor och interaktiva annonser. Jag tycker att engagerande innehåll verkligen kan fånga uppmärksamhet och driva konverteringar. Ja, och sociala medieplattformar är utmärkta för att få direkt kontakt med konsumenter. Det är fascinerande hur digital reklam fortsätter att utvecklas med tekniken. Lektion 11. Maskernas mysterium. Hej Anna, jag läste om evenemang där folk bär masker. Till och med bära masker, de vet inte vem varandra är förrän midnatt. Hej John, det låter spännande. Det tillför ett element av mystik till sammankomsten. Exakt. Förväntan på att avslöja identiteter kan vara ganska spännande. Jag kan tänka mig.
Det skapar en unik atmosfär där alla gissar vem som är vem. Ja, och det tillåter människor att interagera utan de vanliga bedömningarna baserat på utseende. Det är en bra poäng. Det uppmuntrar till mer genuina konversationer och kontakter. Tror du att sådana evenemang främjar kreativitet i hur människor uttrycker sig? Definitivt. Människor kan vara väldigt kreativa med sina kostymer och masker. Det är fascinerande hur masker kan förändra social dynamik och interaktioner. Lektion 12. Förstå kroppen. Hej Anna, jag tänkte på hur min nacke fäster mitt huvud på mitt bröst. Det är ganska fascinerande. Hej John, det är det verkligen. Nacken spelar en så viktig roll i vår kroppsstruktur. Exakt. På vardera sidan av mitt bröst finns mina axlar, vilket har en betydande inverkan på rörelsen. Ja. Axlarna är avgörande för många aktiviteter, från att lyfta till att nå. Och de hjälper också till att bibehålla hållningen, tycker du inte? Absolut. En bra hållning kan förebygga många hälsoproblem. Det är otroligt hur sammankopplat allt är i vår kropp. Ja, och varje del har sin unika funktion som bidrar till den allmänna hälsan. Jag tycker att det är spännande hur våra kroppar är utformade så effektivt. Lektion 13. Utforska historiska ruiner. Morgon Anna, hade du tillräckligt med tid att utforska ruinerna till fullo under vår senaste resa? Hej John, turnén gav oss några timmar, men jag önskar att vi kunde ha stannat längre. Jag kände likadant. Det fanns så mycket historia i ruinerna att ta in. Verkligen. Varje sten hade en historia, och jag ville lära mig mer om deras betydelse. Rätt. Jag tror att en guidad tur kunde ha gett djupare insikter i deras förflutna. Det är en bra idé. Att förstå historien gör upplevelsen mycket rikare. Jag skulle älska att återvända och tillbringa en hel dag med att bara vandra och utforska. Jag också. Det är något speciellt med att ansluta till historien på ett så påtagligt sätt. Definitivt. Det gör att vi kan uppskatta kulturen och hantverket från tidigare civilisationer. Lektion 14. Att möta bekymmer. Hej Anna, jag har känt mig lite orolig för att börja något nytt på sistone. Hej John, vad oroar dig? Jag är orolig för att göra misstag och att inte uppfylla förväntningarna. Det är helt normalt. Att börja något nytt kan vara skrämmande. Ja, jag tänker bara på alla potentiella utmaningar. Att fokusera på utmaningarna kan vara överväldigande. Har du övervägt de potentiella fördelarna? Det är en bra poäng. Det kan finnas många tillväxt- och lärandemöjligheter. Exakt. Att omfamna det okända kan leda till spännande upplevelser. Jag uppskattar ditt perspektiv. Det är uppmuntrande att tänka på det positiva. Lektion 15. Historiska missuppfattningar. Hej Anna, visste du att folk länge inte visste att jorden rörde sig runt solen? Hej John, verkligen. Jag trodde det var allmänt känt.
Vad trodde de istället? De trodde att solen kretsade runt jorden. Det var en ganska populär missuppfattning. Det är fascinerande. Det visar hur vår förståelse av universum har utvecklats över tiden. Exakt. Det var inte förrän forskare som Copernicus och Galileo utmanade dessa idéer som saker och ting började förändras. Deras bidrag var revolutionerande. Det är fantastiskt hur modiga de var att trotsa den accepterade övertygelsen. Ja, och det öppnade dörren för modern astronomi och vår nuvarande förståelse av rymden. Det får mig att uppskatta hur vetenskapen alltid utvecklas och anpassar sig till nya upptäckter. Absolut. Varje ny uppenbarelse för oss närmare att förstå vår plats i universum. Lektion 16. Fitnessfokus. Morgon Anna, när det kommer till kondition brukar jag fokusera på styrketräning och konditionsträning. Hej John, det låter som ett balanserat tillvägagångssätt. Vad gillar du mest med styrketräning? Jag älskar känslan av styrka och prestation efter ett bra pass. Det är stärkande. Jag kan tänka mig. Och styrketräning kan verkligen förändra din kropp över tid. Definitivt. Jag uppskattar också hur det hjälper med den övergripande ämnesomsättningen och benhälsa. Det är en bra poäng. Hur införlivar du cardio i din rutin? Jag gillar att växla mellan löpning och cykling. Det håller saker intressanta. Det är en smart strategi. Variation kan göra träningen roligare och effektivare. Exakt. Dessutom hjälper det till att förhindra tristess, vilket ofta kan leda till att du hoppar över träningspass. Lektion 17. Att resa ensam. Hej Anna, reser du ensam på din kommande resa? Hej John, ja, det är första gången jag flyger ensam. Jag är lite nervös men upprymd. Det är förståeligt. Att resa ensam kan vara ett stort äventyr. Vilken destination är du på väg till? Jag ska till Barcelona. Jag har alltid velat utforska dess rika kultur och arkitektur. Det låter fantastiskt. Barcelona har så mycket att erbjuda. Planerar du att se några specifika sajter? Absolut. Jag vill besöka Sagrada Familia och strosa genom Parc Güell. Det är utmärkta val. Arkitekturen är fantastisk och den är perfekt för soloutforskning. Ja, jag känner att jag kan ta min tid och verkligen njuta av upplevelsen. Det är det fina med att resa ensam. Du kan skapa din egen resplan och gå i din egen takt. Lektion 18. Naturens underverk. Hej Anna, jag läste nyligen om en fascinerande händelse där en katt satte sin tass på en 1000-foting och sedan sträckte sig ner och åt upp den. Hej John, det är en ganska intressant historia. Katter är kända för sitt nyfikna beteende. Det är de verkligen. Det är häpnadsväckande hur instinktiva deras jaktfärdigheter är, även med något som liknar en 1000-foting. Ja, och det får mig att undra hur de uppfattar sin miljö. Vad tycker du? Jag tror att de har ett unikt sätt att interagera med naturen, nästan som att deras sinnen är förhöjda. Absolut. Deras smidighet och reflexer spelar en stor roll för hur de fångar sitt byte.
Det är en påminnelse om de fascinerande interaktionerna i djurriket. Definitivt. Naturen har så många oväntade överraskningar, eller hur? Helt klart. Varje dag finns det något nytt att lära sig om vilda djur. Lektion 19. Hålla ordning på jobbet. Morgon Anna, jag har svårt att hålla ordning på jobbet ibland. Hej John, det är en vanlig utmaning. Vad tror du gör det svårt för dig? Jag tror att det ständiga tillflödet av uppgifter kan vara överväldigande. Jag förstår helt. Det tar tid att utveckla en rutin som fungerar effektivt. Ja, men när du väl har etablerat det kan det göra en betydande skillnad i produktivitet. Exakt. Har du provat några specifika strategier för att hjälpa till med organisationen? Jag har börjat använda en planerare för att hålla reda på mina uppgifter och deadlines. Det är en bra idé. Att skriva ner saker kan hjälpa till att rensa ditt sinne och prioritera ditt arbete. Jag håller med. Det är en liten förändring, men det hjälper mig att känna mer kontroll över min arbetsbörda. Lektion 20. Utforska Banff nationalpark. Hej Anna, har du någonsin varit i Banff nationalpark? Den innehåller några av de mest spektakulära bergslandskapen i världen. Hej John, jag har inte varit där än, men jag har hört att det är fantastiskt. Vad gör det så speciellt? De höga topparna och de fantastiska turkosa sjöarna skapar ett verkligt pittoreskt landskap. Det låter otroligt. Jag har sett bilder och färgerna är så livfulla. Ja, och djurlivet är också fantastiskt. Du kan se älgar, björnar och örnar i deras naturliga livsmiljö. Wow! Det måste vara en spännande upplevelse att se sådana majestätiska djur på nära håll. Det är det verkligen. Dessutom finns det många stigar för vandring och utforska området. Att vandra i en så vacker miljö låter som ett perfekt sätt att få kontakt med naturen. Absolut. Det är en fantastisk flykt från vardagens liv och rörelse. Lektion 21. The Joy of Burgers. Hej Anna, jag tittade på menyn och jag ser att de har en klassisk cheeseburgare och en baconburgare. Hej John, det låter jättegott. Har du någon favorit mellan de två? Jag tror att jag skulle luta mig mot den klassiska cheeseburgaren. Det är något tidlöst med det. Jag håller med. Enkelheten hos en cheeseburgare är svår att slå. Vilka pålägg föredrar du? Jag gillar att hålla det enkelt med sallad, tomat och lite ketchup. Hur är det med dig? Jag tycker om att lägga till pickles och lök för en extra krunk och smak. Det låter gott. Provar du någonsin några unika varianter på hamburgare? Ja, jag hade en gång en hamburgare toppad med avokado och kryddig aioli. Det var fantastiskt. Det är en kreativ twist. Jag kanske måste prova det nästa gång. Lektion 22. Att komma ihåg det okända. Morgon Anna, jag reflekterade över tanken att vi ännu inte kan se vems namn vi kanske aldrig vet. Hej John, det är en intressant tanke. Det påminner mig om hur många obesjungna hjältar det finns i historien. Exakt. Människor som bidragit stort men aldrig fått erkännande.
Ja, och ibland formar deras handlingar den värld vi lever i idag. Det är spännande att tänka på hur vi släpper in vårt älskade land i ett nytt århundrade med deras ansträngningar. Absolut. Varje generation bygger på arbetet från de före dem, ofta utan att inse det. Det är en kraftfull påminnelse om att uppskatta det förflutna och de som kom före oss. Lektion 23. Vikten av egenvård. Hej Anna, jag har funderat på hur det är viktigt att prioritera egenvård och göra saker som ger dig glädje. Hej Johan, det är så sant. Att ta hand om oss själva är avgörande för vår mentala hälsa. Exakt. Vilka aktiviteter tycker du ger dig glädje? Jag älskar att tillbringa tid i naturen, oavsett om det är vandring eller bara promenader i parken. Det låter uppfriskande. Naturen har ett sätt att ladda upp vår själ. Det gör det verkligen. Jag tycker också om att läsa böcker för att fly in i olika världar. Att läsa är ett underbart sätt att koppla av och varva ner. Några favoritgenrer. Jag tycker om fantasy och historisk fiktion. De erbjuder båda ett så rikt berättande. Dessa genrer är fängslande. Det är så viktigt att hitta vad som ger oss lycka. Lektion 24. Börja dagen rätt. Hej Anna, jag älskar att ta en morgonpromenad i grannskapet. Det är ett bra sätt att börja dagen. Hej John, det låter underbart. Hur får det dig att känna? Det ger mig energi och ger mig en chans att uppskatta min omgivning. Jag kan se det. Att vara utomhus på morgonen kan verkligen höja ditt humör. Absolut. Jag lägger ofta märke till de små detaljerna, som blommor som blommar eller fågelsång. Dessa små observationer kan göra stor skillnad i hur vi uppfattar vår dag. Ja. Det låter mig också rensa tankarna och planera för dagen som ligger framför mig. Det är viktigt. Hur lång tid brukar du gå? Jag försöker gå i minst 30 minuter. Det är den perfekta tiden att känna sig utvilad. Lektion 25. Skapa ett fridfullt hem. Morgon Anna, jag har funderat på sätt att göra vårt hem mer fridfullt. Hej John, det är en bra idé. Vilka strategier överväger du? Jag tror att en absolut tydlig kommunikation mellan familjemedlemmar är avgörande. Jag håller med. Öppna samtal kan förhindra missförstånd och främja harmoni. Exakt. Jag tror också att rensa i vårt utrymme kan bidra till en mer fridfull miljö. Det är en bra poäng. Ett städat utrymme leder ofta till ett städat sinne. Definitivt. Jag skulle vilja inkorporera fler växter också. De kan ge en lugnande effekt. Ja. Växter förskönar inte bara ett utrymme utan förbättrar också luftkvaliteten, eller hur? Exakt. Det är otroligt hur små förändringar kan skapa en lugnare atmosfär. Lektion 26. Ge ut nya nycklar. Hej Anna, jag hörde precis någon i receptionen säga, inga problem, sir, vi ger dig en ny nyckel direkt. Hej John, det låter som en vanlig situation. Har du någonsin tappat bort din nyckel under resan?
Ja, det har jag. Det är ganska stressigt att bli utestängd från sitt rum. Jag kan tänka mig. Det är bra att hotell har rutiner för sådana situationer. Absolut. Att ha en snabb lösning kan lindra mycket oro. Det är också viktigt att hålla sig lugn under dessa stunder. Panik kan göra saker värre. Rätt. Jag försöker alltid ta ett djupt andetag och tänka klart på vad jag ska göra härnäst. Lektion 27. Att övervinna rädslor. Hej Anna, jag har funderat på hur jag ska övervinna min rädsla för att rida. Jag hörde att det skulle hjälpa att börja med korta turer. Hej John, det låter som en bra plan. Att ta små steg kan vara riktigt effektivt. Ja, jag tror att gradvis öka avståndet kan bygga upp mitt självförtroende. Absolut. Det gör att du kan bli bekväm utan att överväldiga dig själv. Tror du att det skulle hjälpa att åka med en vän för stöd? Definitivt. Att ha någon erfaren kan ge trygghet och uppmuntran. Jag finner tröst i att veta att jag inte är ensam om att möta mina rädslor. Det är så sant. Det är inspirerande att dela resan med någon annan. Jag är glad över att börja den här processen och se hur den hjälper mig. Lektion 28. Imponerande rutiner. Morgon Anna, jag har jobbat på min rutin på sistone. Det är imponerande hur mycket det kan påverka min dag. Hej Johan, kul att höra. Vad består din rutin av? Jag börjar med stretchövningar för smidighet och för att väcka kroppen. Det låter fördelaktigt. Stretching kan verkligen hjälpa till att förebygga skador också. Exakt. Efter det fokuserar jag på en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det är ett väl avrundat tillvägagångssätt. Hur lång tid lägger du vanligtvis på dina träningspass? Jag siktar på ungefär 1 timme varje dag. Det känns som en produktiv investering i min hälsa. Det är fantastiskt. Konsekvens är nyckeln till att se förbättringar över tid. Absolut. Jag har märkt några områden där förbättringar kan göras, och jag är motiverad att arbeta med dem. Lektion 29. Identifiera förbättringsområden. Hej Anna, jag har reflekterat över mina senaste projekt, och jag märkte några områden där förbättringar kunde göras. Hej John, det är ett konstruktivt tankesätt. Vilka specifika områden tänker du på? Jag tror att min tidshantering skulle kunna använda lite finjustering för att möta deadlines mer effektivt. Det är en vanlig utmaning. Har du funderat på att använda en planerare eller digitala verktyg som hjälp? Ja, jag tror att det verkligen kan hjälpa mig att hålla mig organiserad och prioritera uppgifter bättre. Definitivt. Att sätta upp tydliga mål kan också styra dina framsteg under veckan. Jag håller med. Jag vill också förbättra min kommunikationsförmåga för bättre samarbete. Det är ett bra fokus. Tydlig kommunikation kan avsevärt förbättra lagarbete och resultat. Jag är glad att implementera dessa förändringar och se hur de påverkar mitt arbete.